Nej. Jo, nu så. Tack. Hej allihopa. Jag ska börja med att tacka för att Studiefrämjandet ska vara med här idag. Nina Wember heter jag och jag är distriktschef i Studiefrämjandet Norrbotten från den 1 januari 2014. Och Maria Johansson är också en studiefrämjare. Vi jobbar runt hela Norrbotten idag, för det är ju så att 2014 så blev vi en stor avdelning, en avdelning med distriktsfunktion. Vi jobbar i hela länet och sen har vi kontor på några ställen och jag sitter i Kalix. Och det är väl mer en praktisk lösning så, för att jag är Kalixbo. Vi ska titta lite grann på vad är Studiefrämjandet. Jo, vi är ju en ideell förening och vi har medlemsorganisationer och vi har 19 stycken. Vi är ju inom området, kan man säga, det gröna området, mycket natur, miljö, kultur, djur, sa jag det. Mycket hundverksamhet har vi. Det kan vi säga den stora verksamheten vi har i Norrbotten. Allt som händer runt hund kan vi säga händer för oss. Och det är så att vårt stöd kommer från stat, landsting och vissa kommuner. Det som har hänt är ju att det är många kommuner idag som inte ger något stöd till folkbildning eller ett mycket litet stöd. Och det gäller ju alla studieförbund. Det som vi ser som vår styrka och som är speciellt med Studiefrämjandet är ju att vi är partipolitiskt, fackligt och religiöst obundna. Och jag tror att det är väl en bidragande orsak till att Naturskyddsföreningen bad att få bli medlemsorganisation hos just Studiefrämjandet och inte något annat studieförbund. Man valde oss. Och det vi ska göra, liksom andra studieförbund, det är ju naturligtvis att bedriva folkbildning och främst folkbildning tillsammans med våra medlemsorganisationer. Och där hör vi ju alla att vi har ett stort gemensamt arbete att göra här i Norrbotten då det gäller natur och miljö. Vi har tagit fram en skrift som heter Låt oss hjälpas åt. Och den riktar sig till våra medlemsorganisationer. Och jag har försökt dela ut den här på platser där jag trodde att människor skulle sätta sig. Så ni som inte har fått kan ta där det ligger någon. Och någonting som vi trycker på här, som är det viktiga just med att vara medlemsorganisation, det är ju den särställning ni har hos oss. Det är ju att det är ju bara hos oss ni faktiskt har en talan att komma på årsmötet, säga det här vill vi, så här vill vi att ni ska fungera som vårt studieförbund, så här vill vi att det ska vara, och se till att de människor ni tycker är bra välsignar i våra styrelse. Jag kan säga i den styrelse som vi har just nu, vi har ju årsmöte i Boden den 23 på torsdag alltså. I den styrelse vi har just nu så har vi en representant från Naturskyddsföreningen och det är Anita Nilsson från Piteå som sitter där. Vad kan vi säga mer? Ja, naturligtvis demokratisk möjlighet att påverka inriktning, styra prioriteringar inifrån. Särskild prioritering i styrdokument. Om ni tittar i våra styrdokument så ser ni att det finns det. Allt från stadgar till handlingsplaner. Gemensamma nationella riktlinjer och satsningar. Vi har väldigt mycket studiematerial som vi har tagit fram själva. Men sånt som vi har i samarbete med Naturskyddsföreningen, Håll Sverige rent och andra miljöorganisationer och marin nedskräpning, ett nytt som har kommit, det är det senaste jag har fått på mitt bord. Finns en liten film till den, man kan ha i kafémodell. Vi har ju en satsning som heter Café Planet, som helt enkelt är att man har ett ämne man vill prata om, föra fram. Så ordnar man ett café någonstans och sätter upp loggan Café Planet
Och så diskuterar man utifrån ett tema. Vad det då kan vara. Man är nedskräpning kanske. Vindkraftverk på rätt plats eller något annat. Hållbar omställning. Klimat, omställning och hållbar utveckling. Ekologisk odling. Massor. Det finns en uppsjö. Jag ska säga det studiematerial som vi har mest av studiehandledningar. Det handlar faktiskt om miljö. Så det hoppas vi att ni vill jobba med. För viktiga saker är ju naturligtvis opinionsbildning, påverkan. Men jag tror att det börjar ju med utbildning. Och utbildning i studiecirkelform är ju överlägsen. Det är fritt och frivilligt. Det är inte något som man tvingas till. Ingenting som man betygsätts på. Utan här samlas vi människor som har ett gemensamt intresse. Och kanske via korta sammankomster, föreläsningar och så, via den här kafémodellen, så kan man få in nya människor som börjar tänka, ja, men det här låter intressant. Här ska jag engagera mig. Inte bara ställa krav, utan faktiskt jag ska vara med och göra. Hade jag någonting mer på det? Nej, kanske inte. Jag ska inte bli långrandig, utan Maria får gå vidare och visa hur våra samarbetsmodeller ser ut. För att det är ju två parter som ska dansa den här tangon, så att hur ska vi samarbeta? Maria Johansson heter som sagt jag, och jag har mitt kontor i Boden där jag då jobbar just med Bodens kommun och allt vad vi gör där. Sen är jag också runt i hela länet på olika kontor och i olika kommuner där det behövs och när det behövs, kan jag säga. Här har vi då Norrbotten. Lokalt så jobbar vi med kvalitet i verksamheten genom bra hantering, regionalt kvalitet igen genom bra fortbildning och nationellt kvalitet i verksamhet genom strategi och plan. Det finns alltså samarbetsavtal och handlingsplaner mellan Naturskyddsföreningen och på riksplanet, alltså oss på riksplanet, och som man jobbar med och uppdaterar hela tiden. Ni har en idé. Så sätter man igång och planerar. Marknadsför. Och genomför. Och utvärderar. Och då är det ju så att ju tidigare kontakt med oss, desto bättre, så kan vi ge bättre stöd. Och senare kontakt så blir det sällan bra, helt naturligt. Så ta kontakt med oss redan i början när tanken dyker upp. Och gärna att vi tillsammans kan göra årsplaner. Så. Vad tillför då folkbildningen? En massa saker som är viktiga. Här kompletterar vi den ideella kraften och stöttar det ideella arbetet och lyfter fram det ideella skapandet och skapar mötesplatser. Bekräftar och fångar upp nya idéer och hur man ska gå vidare och vad som blir bra och vad som kan förbättras ännu mer. Låt oss hjälpas åt, säger vi då till våra medlemsorganisationer. Och våra medlemsorganisationer är de här 19, och ni ser att det är mycket grönt där. Och det är alltså de här 19 medlemsorganisationerna som äger oss, kan man säga. Och vi finns alltså till för er, så använd gärna den hjälp vi kan ge i olika sammanhang.
Ni äger oss, har möjlighet att påverka från början till slut hur vi ska se ut och jobba och ha styrelse. Och vi kryddar verksamheten med folkbildning och påverkan igen, som är jätteviktigt för er del som ni inte har någon annanstans i något studieförbund. Och tillsammans kan vi då visa storheten om man samlar verksamheten i ett gemensamt grepp, så blir det tydligt och framgår vad vi gör tillsammans. Och sen är det så här att studieförbunden oss emellan har ju ständiga eller återkommande diskussioner om etik och moral och sådana saker oss emellan. Och att studieförbunden ska inte bedriva verksamhet med andra studieförbundsmedlemsorganisationer. Det är grunden. Ja. Det var vår samarbetsmodell, och vi kan ju gärna komma ut och träffa er i era kretsar, kanske hela era styrelse eller medlemmarna där, och berätta mer och planera vad vi ska kunna göra tillsammans. Det senaste, nu har vi ju mycket med framtidsveckan, och sen är ju då den här skogshelgen som ska bli i juni som vi har påbörjat tillsammans, och det känns jätteroligt. Man lär mig jättemycket nya saker hela tiden som bara vi kommer hundar fram till nu. Tack för mig.